Herman Sörbin var kommunister i herrestad Källsta och 1916 efter Johan August Petrés död blev han tillförordnad kyrkohede. Ursprungligen var han Mjölbybo, född 1861, som son till lantbrukaren Carl Johan Svensson och hennes hustru Hedda Carolina Hegelin i Sörby. Herman Sörbin flyttade in i Källsta kommunistergård år 1900. I Källsta bildade han familj. Han gifte sig med prästdottern Ingrid Elisabeth Andersson, född i Ledbergs församling 1879. Barnen Elsa föddes 1906, året efter Bengt och 1908 Erik. Sedan gick det tio år innan Carl Hermann föddes, alla dessa tre, alla dessa fyra födda i Källsta. 1920 flyttade familjen till prästgården i Husberga i Herrestad. Familjen Sörbins yngsta barn Lennart föddes här 1922. Herman Sörbin avled 1935. Hans hustru hade gått bort två år tidigare. I graven vilar Herman Sörbin med hustru och tre av barnen, Erik, Karl Herman och Lennart samt Lennarts fru Kerstin.